Kör vi. För den rättvinkliga triangeln ABC gäller att hypotenusan AB är fem längdenheter och ligger på y-axeln. Hörnet C ligger i punkten 2-3. Så jag tar och börjar med att skriva ut den punkten 2-3 på det där sättet och bestäm möjliga koordinater för punkt A och B. Och eftersom hypotenusan ska vara här så den längsta sidan är alltid motstående den största vinkeln. Så Det betyder att den här vinkeln, då som är 90 grader, den finns här i den här punkten. Så jag försöker att rita då en triangel. Se om vi får till det. En triangel som är rätvinklig. Sådär någonstans. Så. Den där skulle kunna tänkas vara rätvinklig. Och så sen får jag en sida till där. Jag vet att den här sidan den är fem längdenheter. Och Den här punkten heter punkten C. Och Jag skriver den till 2 minus 3. Jag vet inte vad y-värdet är i den här punkten, men däremot så vet jag vad x-värdet är. Det är noll. Så den här punkten har en x-koordinat som är noll och en y-koordinat som jag inte vet, så att jag kallar den för y. Och eftersom den här sträckan är fem längdenheter så den här punkten som jag har här den har en x-koordinat som är noll och y-koordinaten den är då fem mindre än y-koordinaten här eftersom den här längden är fem. Så minskar ju y-värdet med fem när jag går ner dit så den blir då y minus fem Sådär. Här har jag då tecknat min triangel. Och Om jag kallar den här, eh, det här hörnet för A och så kallar jag det där hörnet för B. Sådär. Då kan jag kalla den här eh, sidan, här, som är motstående den vinkeln, för lilla a. Den här sidan, som är motstående den sidan, kallar jag för lilla b. Och den här sidan då som är hypotenusan den kallar jag för C. Och den är lika med 5. Det är den sträckan. Och nu tänker jag använda mig av Pythagoras sats. Och eftersom det blir lite skriva av så tänker jag ta och dela upp här i lite kolumner så att jag får plats. Så Pythagoras. ge att den här längden A i kvadrat plus längden B i kvadrat är lika med längden C i kvadrat och C är lika med 5. Sådär. Eh, det fick jag ju uppgiften. Sen använder jag mig av avståndsformeln för att skriva hur långa sidorna A och B är. Och avståndsformen då. ger att avståndet är lika med kvadratroten ur och så sen var den skrivet som, jag ska se, den var skrivet som x2 minus x1 i kvadrat plus y2 minus y1 Inom parentes i kvadrat. I alla fall enligt formelbladet för nationella proven. Man skulle kunna byta plats på de här indexen. Det skulle inte påverka uppgiften på något sätt. Ibland så står det X1 här och minus X2 här och likadant här. Y, y1 minus Y2. Okej. Okay. Då vet vi det. Sen kan vi faktiskt göra en sak till. Eftersom jag egentligen inte är intresserad av sidlängden här, utan sidlängden i kvadrat, så kan vi skriva så här. Vi kvadrerar båda sidorna. och säger att Avståndet i kvadrat är detsamma som x2 minus x1 i kvadrat plus y2 minus y1 i kvadrat. Sådär! Och så sen börjar att titta på sidorna A och B och se hur jag kan skriva dem. Och nu skriver jag dem inte som A och B utan nu vill jag få fram A i kvadrat. här då. Så A i kvadrat, den längden i kvadrat, hur kan jag skriva den? Ja, jag vet ju att den här punktens x-koordinat är noll. Så jag kan skriva det som noll minus den här punktens x-koordinat som är 2 i kvadrat. Plus då y-koordinaten för den som är y. Minus y-koordinaten för den som är minus 3 i kvadrat. Och det här skriver jag som lika med minus 2 i kvadrat. Det är detsamma samma som 4. Och sen har jag en parentes här. Y blir det plus 3 här. Minus minus blir plus i kvadrat. Så här kör jag sen då första kvadreringsregeln. Så får jag att 4 plus y i kvadrat plus 2 gånger y gånger 3. Det blir 6y plus 3 kvadrat som är 9. Sådär, jag skriver det här som y i kvadrat plus 6y. 9 plus 4, det blir plus 13. Så jag får att a i kvadrat är alltså detsamma som y i kvadrat plus 6y plus 13. Och det här är viktigt för framtiden. Så jag rödmarkerar den. Och sen så går det att titta på längden b i kvadrat. b i kvadrat är då lika med det här avståndet då i kvadrat. Och det jag behöver veta här nu då det är x-koordinaterna. Och jag börjar med x-koordinaten i den här punkten. Den är 0. Minus x-koordinaten i den punkten som är 2 i kvadrat. då. Plus och så sen har jag y-koordinaten här. Som är y-5. Minus, minus y-koordinaten där som är minus 3. Och det här ska kvadreras. Negativ tal i kvadrat det blir positivt och 2 i kvadrat det är 4. Sen blir det plus och så har jag y minus 5 minus minus det blir plus 3 där i kvadrat. 4 plus parentes y minus 5 plus 3 det blir minus 2. I kvadrat och nu är det andra kvadreringsregeln som gäller här Så jag får 4 plus y i kvadrat Och så blir det minus då 2 gånger y Gånger 2 det blir minus 4y där Och sen har jag minus 2 i kvadrat det blir plus 4 sådär och det här blir då y i kvadrat minus 4y. 4 plus 4 är 8. Så det här är då plus 8. Så b i kvadrat är detsamma som y i kvadrat minus 4y plus 8. Och det här är också viktigt för fortsättningen då. Så jag tar och skriver på det där sättet. Och nu hade jag ju Pythagoras sats här. Så. så istället för a i kvadrat så skriver jag in allt det här. Så jag skriver då y i kvadrat. Eh, vi kan ju vara tydliga med vad vi gör. Så vi kan skriva då a i kvadrat plus b i kvadrat är lika med c i kvadrat. Jag behöver inte förklara att det är Pythagoras sats igen. Jag har skrivit det där. Så har jag då y i kvadrat plus 6y plus 13. Sen är det plus B, allt det där, plus Y i kvadrat minus 4 Y plus åtta är lika med C i kvadrat som är 5 i kvadrat. Sådär. Nu hoppas jag verkligen att jag har skrivit allting rätt för nu håller jag på att närma mig slutklämmen. Y i kvadrat plus Y i kvadrat. Det är två stycken Y i kvadrat. Sex stycken Y minus fyra stycken Y. Det är plus 2 stycken u. Sådär. Sen har jag 13 plus 8. Det blir 21. Så plus 21. En lika 5 i kvadrat som är 25. Sen vill jag lösa det här med pq-formen. Så då vill jag flytta över 25 till andra sidan. Så jag subtraherar med 25 på båda sidor. Då får jag 2 u i kvadrat. Plus 2 y Sen blir det minus. 21 minus 25 det blir minus 4 här, lika med 0. Jag dividerar samtliga termer med 2 för att få y kvadrat ensamt. Så då får jag y kvadrat plus y minus eh, hälften av 4, 2 lika med 0. Och nu sätter jag igång och löser med pq-formen. Och då kan vi, vi har lite plats över så att jag tror att jag löser den här då så då får du att y är lika med halva koefficienten före y med ombytt tecken så det blir minus en halv. Jag väljer att skriva som rationella tal därför jag kommer att ha vinning av det alldeles strax. Och sen har jag en halv i kvadrat där. Och sen minus, det blir plus där. Och två hela när jag kommer att Kvadrera den här halva så får jag fjärdedelar. Och två hela, det är detsamma som åtta stycken fjärdedelar. Åtta fjärdedelar, sådär. Så här har jag att y är lika med minus en halv plus minus ett i kvadrat som är ett. Två i kvadrat som är fyra plus åtta fjärdedelar. Och det här då. blir plus minus kvadratroten ur 9 fjärdedelar och kvadratroten ur 9, vad är det för någonting? Minus en halv plus minus kvadratroten ur 9, det är 3 och kvadratroten ur 4, det är 2 Så här har jag mina två lösningar Jag får y1 är lika med minus 1 halv minus 3 halva. Och det ger då minus 4 halva som är lika med minus 2. Och den andra lösningen då, y2, det blir då minus 1 halv. Men så blir det plus här, 3 halva. Och 3 halva minus 1 halv, det är plus 2 halva som är lika med plus 1. Så jag får två stycken alternativ. Det finns, finns två möjliga trianglar. Så. Um, alternativ ett. Då sätter jag in Y-värdet minus 2 och då får jag den här punkten till 0 minus 2 där Och den andra punkten, det är den där. 2 minus 3. Och den sista punkten då, den har ett y värden som är 5 lägre än det där. Så att det där blir då 0 minus 7. Alternativ 2. Och vi kan kalla den här punkten för A, den där för B och den där för C. Eh, nu ska vi se, vi ska ta och skriva om det där så att det där blev snyggt och prydligt. Så eh, vi skriver så här. A är lika med 0 minus 2. Och så sen skriver vi B är lika med och vad var det för någonting då? Nu ska vi se, nu har jag valt den där som B. Nu blev det lite rörigt på slutet, jag ber om ursäkt. Eh, punkten B här, det är den som är där. Så jag skriver B är lika med 0 minus 2. C är lika med den där. 2 minus 3. Och A som är lika med den där punkten då. Och då var vi x-värdet 0. Och så sen, y-värdet var 5 lägre. Så det blev minus 7. Nu dubbelkontrollerar jag bara så att det stämmer med min triangel här. Sådär. B 0 minus 2, C 2 minus 3 och A 0 minus 7. Sådär. Alternativ 2. Då kör vi samma sak där. Då tar jag B är lika med, x-koordinaten är 0, y-koordinaten då den är plus 1. Så den här punkten den befinner sig där uppe. Så jag sätter 0, 1 och så skriver jag C här. då. Det är den här 2 minus 3, det är samma. Och punkten A är lika med och den där punkten är 4 mindre. En den där då. Så den där är 0. Och så blir det minus 4. Så. Så där har jag min, mina hörn här då. Alternativ 1 och alternativ 2. Så det finns två stycken trianglar. Jag ber om ursäkt över rådigheten här på slutet. Men jag hoppas det är förståeligt vad jag menar. då. Men var noggranna med att skriver ni en beteckning här för något hörn så måste den stämma med bilden som ni har i början. För annars blir det jättekonstigt. Sådär, Sådär. Sådär har vi möjliga koordinater för punkterna A och B. Så.